Då var det min tur. Nej. Jo, lycka till. Jag har en planta och det är en tobaksplanta. Så jag tänkte att Mats och jag, vi planterar den här plantan tillsammans. Så vem vet, det kanske kan bli ett tobaksplantage på Gotland. Det finns inget vad jag vet just nu. Så varsågod. Vilken fin. Ja. Vad sa du, tobaksplanta? Ja, en tobaksplanta ifrån Nordamerika. Ska jag börja röka nu eller? Ja. Alltså gåvan i sig, om man bortser från att det var en tobaksplanta, så var det väldigt fint. Men ja, rökning går fett på det.